dan detta ritmo. Östersjövärdets konna. Här står jag i Jordbro och är Jordbro för Östersjöregionens urfolk. För Östersjöregionens urfolks framtid. Jag befinner mig på Södra Jordbrovägen 25. Här har jag bott cirka 15 år. I Sverige har jag bott i 25 år. Och idag vill jag förmedla fastighetsstoryn för mitt boende i Sverige. Detta beror på att min ett tillsammans med fem verksamheter som jag bedriver här i Sverige håller på att bli avhysta från bostaden. Den enda bostaden som vi har här i Sverige. Och den här adressen finns registrerade. Två svenska bolag. Det vill säga Internationella insamlingsstiftelsen för forskning i radioaktivitetens risker. Likväl Östersjöregionens radioaktivitetsgranskning. Ytterligare här finns också Östersjöregionens urfolksting. Likväl finns här fornsed av Östersjöregionen. Och Sverige har även godkänt FNs urfolksrätt, deklarationen om urfolksrättigheter som antogs 2007, 13 september. Och idag i min brev till Sveriges statschef, konungen och kronprinsessan har jag uttalat om behovet att översätta den här deklarationen till svenska. Likväl är behovet stort för stöd för oberoende forskning. För vi står här nu i 12 016, 7 april, då tredje världskriget kryper in i vår verklighet och vi står på frontlinjen mellan öst och väst vid Östersjön. Och det är upp till oss att bevara freden. Och jag vet att urfolket här har en avgörande roll att spela. För vi har bevarat kärleks-, frihets- och välfärdskultur. Den håller på att tina ut från världens hyllor.
beroende på korporativ feodal framfart och atomkrigets system i alla dimensionerna bör omstruktureras till kärleks- och fredssystem. För annars kommer livet på jorden att vara i ytterst stor fara. Det vill vi inte tillåta. Och vi kan skapa kärleksfrid i alla sinnen, i alla länder, hos alla folk. Och det behövs bara spridning av utbildning som decentrifugerar atomkrigssystem till välfärds, ekologins och ömsesidigs kärleksfullhets sätt. Och för att vara lite mer konkret så kommer jag snabbt visa just de praktiska handlingarna. Så den här bostaden som jag befinner mig i nu är ett mottag för dessa verksamheter som jag nämnde. Men det är också ett hem för min ett, det vill säga mig, mina två döttrar och mitt barnbarn. Och vi är alla Sveriges medborgare och representanten av Östersjöregionens utfolk. Och våra förfäder har bott här i tusentals år. Och ytterligare är det i själva juridiska processen att enligt deklarationen av urfolksrättigheter så har vi rätt att leva enligt vår ursed i våra egna sociala och ekonomiska strukturer. Och den moderna lagstiftningen gäller inte oss urfolk ifall vi finner inte vår plats i det. Och inkvisitionen som har varit efter urfolken i cirka 1000 år har ändrat sitt ansikte, sin skepnad. Den har blivit indirekt systemisk, kallt, framkommande, in i alla detaljer. Och nu när människor slängs ut från sin bostad, bara för att de har gjort rätt för sig och arbetat för att stoppa tredje världskriget, då har den militärkorporativa arbetsmarknaden avslöjat sitt fulla ansikte. Och nu är det verkligen helt uppenbart att sånt här samhälle tänker vi inte att acceptera. Och jag har haft lägenhet i Haninge i 15 år. Och den har jag till
bolaget Haninge Bostäder betalat under dessa år mer än 1 miljon svenska kronor. Ytterligare intressant är att jag bytte in den här lägenheten mot en annan lägenhet som jag hade i Göteborgstrakten i Mölndal. Och om man räknar på vad den lägenheten är värd, hur mycket jag betalat på alla 25 år, så är det faktiskt att jag har betalat för att ha bostad här cirka 2 miljoner kronor under 25 år. Men nu när jag behövde stoppa tid i världskriget och hade inte resurser för att betala hela, så beslutet från kronofogden lyder att skulden är 7000 svenska kronor, och för det ska hela min ett och alla mina fem verksamheter avhysas från lägenheten. Och det skulle ha verkställts nu för 3 dagar sedan. Jag är i full färd, trots att de hade aldrig pratat med mig om detta. Ingen hade ringt när jag diskuterade det. Det är kallsinnigt inkvisitionssystem hur folk slängs ut ur lägenheter. Och jag lyckades stoppa det genom begäran om återvinning och inhibition. Och väldigt intressant är att alla inblandade säger att de hade aldrig sett en bifallen begäran av sådan art. Folk är så rädda och så lydiga. De bara går när de blir tillsagda att lämna sin bostad. Vad är det för tid vi lever i? Finns det något fritt folk som inte brutna? Finns det folk som kan stå för sina rättigheter? Kom upp från knäna. Nu ska vi ha en gudsordning här. Vi ska fixa i vår Östersjöregion en riktigt bra ordning. Där vi alla trygga och säkra. Där framtiden av våra barn och barnbarn är säkrare. Det kan vi göra. Jag vill nämna också att jag har försökt att lösa problem med Östersjöregionen också i baltiska länder. Och redan 2009 vidtalade svenska banker att hjälpa till nöden som pågår i baltiska länder. Tyvärr fick vi inget gehör. Och bankernas expropriation av balternas egendom är full fart. Detta hänger ihop med faktum att atomkriget, dess alla system,
hänger på fel modell. Det vill säga radioaktivitetens risker i vår tillvaro förutses felaktigt. Och det handlar om två modeller, en som är rätt och en som är fel. Fel underskattar riskerna tusentals gånger. Det vill säga, det kommer inte visa vid modellering med ICRP-modellen. Varken förluster i ofruktsamhet, död, diverse sjukdomar, den modellen som ska användas för att någorlunda nära inpå sanningen komma i modelleringen av riskerna heter ECRR-modellen. European Committee on Radiation Risk Model. Jag leder också Baltic Sea Region Office of ECRR. Vilket är också i den här lägenheten. Och ifall vi använder fel modell för att förutse riskerna med radioaktiviteten, så har vi totalt fel bedömning av konsekvenser av diverse stora projekt. Såsom slutförvaret av högt radioaktivt avfall som planeras i Forsmark. Där tiden för att skicka in kommentarer går ut om en vecka. Och tänk att sådana avgörande kompetenser som vi är våra verksamheter slängs ut ur lägenheten som ett privat bostad. För vi har krypit in i den här lägenheten. Vi får inga anslag för oberoende forskning. Vi får inga offices. Vi måste bedriva verksamhet från vår personliga bostad. Och även den tas ifrån oss. Blir ni förvånade ifall plötsligt kommer då stora tragedier hända? Så som det har tidigare hänt i Tjernobyl. Där var det också människor som kunde stoppa dessa saker, som inte togs på allvar, som behandlades med inkvisitionens med. Det läskigaste är att systemet har blivit så kallt iskallt att det mer påminner om en dataspel, computer. Det är inte längre mänskligt. Och då kan det faktiskt hända att gudarna kommer att tänka att det här var ett olyckligt experiment i jorden. Där människorna blev totalt hjärtlösa, samvetslösa och hypnotiserade. Men jag fortfarande tror att vi kan stoppa en sån utveckling. Jag fortfarande tror på att du är med oss. Och vi kommer att bli eniga och starka tillsammans. För att skapa Guds ordning. Och vår älskade moder jord. Låt det bli så. Låt det ske så. Och för att se ytterligare mer, gå in på YouTube. Och kanalen heter Radioactive BSR.